Ja, Lukas Karlsson. Vinst på straffar mot Vita Häst. Vi börjar i början av matchen. Kort kommentar om hela matchen. Nej, jag tycker vi spelar helt okej första perioden. Det är inte jättebra, men sen andra och tredje var väl bedrövligt. Men vi lyckades ta 2 poäng och det var bra det. Men annars såg det väl för dåligt. Ja, det var väldigt stressigt liksom, i andra. Där. Vi hade långt byten och liksom, det blev långa byten. Kan man jobba bort sånt? Självklart. Det är bara vi spelare som måste komma upp en nivå. Och vi spelar alldeles för dåligt just nu och vi vet om det själva. Men det har jag med självförtroende och allting att göra. Men vi måste i alla fall börja göra någonting för att det här ska bli en annan. Du går ju med den här tråkiga säsongen. Men jobbar ni och liknande nu för att liksom få tillbaka självförtroende? Har ni några bra sätt att jobba på? Pratar man med varandra? Vi pratar väl om det i gruppen utan tränare och med tränare. Men det är som sagt, det är bara man får gå till sig själv och alla måste höja sig. Det är bara Salin som har varit riktigt bra under hela säsongen. Sen har vi alla andra varit jävligt ojämna. Vad ska jag säga om honom? Han är helt som en vägg. Ja, faktiskt. Han har varit grym faktiskt. Utan honom skulle vi inte... Ja, då skulle vi ligga sist, men ändå färre poäng. Och det känns lite grann så. Berätta om straffarna då. På slut här. Ja, inte så mycket. Var det inte så mycket? Att prata om egentligen. Det var väl bara att försöka hitta en lucka. Ja, då gick in. Ja, det var riktigt snygga. De var ju nästan identiska bägge två. Ja, ena gick ju åt forehand och andra backhand. Så... Ja. Ja, precis. När du la dem, var det någonting du hade planerat innan du skulle gå på? Ja, jag bestämde mig innan första straffen och så tänkte jag att jag inte skulle köra samma, så det blev väl åt andra hållet, så det funkar den här gången. Ja, precis. Nej, men vi är jättenöjda så. Då ska vi stort lycka till. Tack. Självförtroende där framåt igen. Tack så mycket.